Ordförande, den här motionen då från Sverigedemokraterna kritiserar ju då de löner som de högst betalda cheferna har i Göteborg. Och Sverigedemokraterna är ju ett parti där man kunde läsa i media för inte så länge sedan att gruppledaren i riksdagen för Sverigedemokraterna höjde sin lön. Han får 150 000 kronor per år utöver riksdagsarvodet på 61 000 kronor per månad. Han fick dessutom en retroaktiv höjning på 135 000 kronor. Jimmy Åkesson som är partiledare för Sverigedemokraterna har 350 000 kronor per år från sitt parti, de pengar som går i partistöd. Det är tre gånger mer än vad Jan Björklund har från Folkpartiet eller vad Fredrik Reinfeldt hade från Moderaterna. Och jag tror det är samma som gäller för Anna Kinberg Batra. Richard Jomshof är en annan sverigedemokratisk politiker som har 140 000 kronor extra utöver riksdagsarvodet. Och då frågar du, var går skämsgränsen för oss när Sverigedemokraterna är det parti som har de högst betalda politikerna i landet? Tack, då har Jörgen Fogelklå, SD, begärt replik. Varsågod. Tack för ordet, fru ordförande. Grus är större än sand, som är mindre än sten. Mindre sten. Skämsgränsen. Grus större än sand. Grus som är mindre än sten. Sten. Mindre. Sand. Mindre. Större än sand, som är mindre än sten. Grus, sten. Ja, det var en replik det.